Här med mig i studion har jag nu en av våra, kanske, ja, är du känd, Peter Englund? Ja, herregud, skulle fråga mig det? Ja, jag läser inga tidningar. Ja, men du har varit väldigt aktuell och är väldigt aktuell inom artistvärlden i alla fall. Mm, på alla möjliga konstiga sätt faktiskt inom åren. Ja, jag gjorde lite research om dig och vad du har hållit på med, och det är ju allt ifrån både skriva texter till musik, och du har hållit på med showartist och lite dragshow och sånt där. Mm. Och nu är du alltså aktuell också då med, här i, vad var det, i november du släppte? Ja, vi släppte i 30 november faktiskt, för exakt, kom första singeln med Disco Nun. Som är min nya kärlek. Ja, precis. Och då var det singen Disco Balls. Ja, ja, just det. Hur känns det att börja på något nytt projekt så här? Det är alltid lika kul. Det är därför jag gör det förmodligen. Jag tröttnar ganska lätt på det jag håller på med. Så att det är bra att ha flera saker på gång samtidigt. Det kan man liksom bolla fram och tillbaka. Mm. Och det har jag verkligen gjort genom åren faktiskt. Ja, ska vi börja från början? Hur började du med showbiz överhuvudtaget? Jag började 2002, så jag firar 15 år nu som dragshowartist i Diamond Dogs, som jag startade med en kompis då, 2002. Och vi har ju kört vissa perioder väldigt mycket, andra perioder mindre, som det alltid är i artistbranschen, beroende på konjunkturer och trender och allt vad det är för någonting. Men vi har kört hårt väldigt mycket på gayställen i Stockholm, framförallt genom åren, och även turnerat mycket runt i hela Sverige. Vi var här i Eskilstuna många gånger faktiskt och kört med Diamond Dogs. Mm. Och det är alltid lika kul, definitivt. Spring Pride till exempel har vi varit på flera gånger. Ja, det är härligt. Det är underbart. Ja, kommer ni komma tillbaka hit till Eskilstuna till exempel på Spring Pride? Eller? Jag hoppas och tror att vi kommer i år och fira 15 faktiskt med Eskilstuna på Spring Pride. Ja. Mm. Ja, det blir härligt. Då får vi se dig ytterligare en gång här. För då kommer vi vara ute och ha reportage om det där också. Ja, vad kul. Jättekul. Mm. Men om vi då går till dig personligen då. Mm. Du är ju också stylist. Mm. Men du är inte utbildad inom det. Nej, jag är inte utbildad om någonting alls egentligen. Jag är servitör i grunden, brukar jag säga. För det är faktiskt det är min enda utbildning förutom gymnasiet. Mm. Och det jobbar jag som ungefär 3 månader, tror jag. Sen insåg jag att jag blev så arg hela tiden, så jag ringde att jag jobbar som servitör. Jag gillar service, jag gillar att vara trevlig och så här. Jag passar väldigt bra som receptionist, jag har också jobbat som. Mm. Men inte att ta hand om människor med mat och dryck. Det blev faktiskt katastrof flera gånger. Mm. Är det där att få lite kritik då på en dåligt stekt biff eller någonting, och så tar man det lite mer personligt, eller? Inte personligt kanske, men jag tyckte de många gånger att folk kanske hade fått ett glas för mycket under hatten, och så blev det någon slags attityd sådär, och synpunkter som kanske inte var relevanta och så vidare. Mm. Ja. För att jag har en lång historia kort. Min långa, korta karriär som servitör. Ja, men du är ju fortfarande då i serviceyrket. För du stylar ju åt kändisar och får mycket input och hur de vill ha det och så där. Hur funkar det där arbetet? Det funkar olika beroende på vilket område det är. För det är ett sånt otroligt brett område med kläder. Jag designar egna kläder som även människor använder på röda mattan och på film och tv och sådär. Och sen handlar det mycket om styling också. Att man plockar ihop grejer från butiker eller från mitt eget kostymförråd. Eller lånar av andra och sådär för att få ihop till tv, film, röda mattan, som sagt. Allting liksom. Även musikvideos och fotograferingar och sådär. Mm. Vad är det mest extravaganta som du har sytt själv? Det jag på mig just nu är faktiskt ganska extravagant. Det syns ju inte det i radio, men det syns ju i tv sen då. Ja, precis. Mm. Det är en specialdesignad kavaj för diskonan då. Mm. En kavaj i diskotema som faktiskt ser ut som en spegelboll, kan man säga. En diskoboll. Man kan nog hänga upp den faktiskt i taket på ett dansgolv, och så snurrar den lite, så blir det nog samma effekt som av en riktig discoboll. Mm. Mm. Ja, den är helt fantastisk. Ja, du bländas, va? Ja, faktiskt. Bländat utav din stjärnglans lite grann. Och så. Mm. Mm. Ja. Hur känns det nu då när du är ensam och ska då representera diskonan? Du är van att ha med dina kompanjoner i
Ja, det är ju. Skuldags. Jag har ju även gjort barnprogram. Barnprogramledare 3 år. Och då är jag också själv. Mm. Såklart uppbackad av ett jätteteam med producenter och även David Lindgren som har varit min programledarkollega då, de sista åren. Så lite van är jag ändå liksom, att inte jobba i grupp på samma sätt som Diamond Dogs gör. Men det är alltid lite intressant att göra saker själv. Det hamnar ett ganska stort ansvar på en själv. Liksom, att man ska ju vara trevlig som jag är nu till exempel. Så ska man också vara informativ och så få fram så mycket som möjligt. Liksom. Mm. Finns det ingen som backar upp? Nej, precis. Nej. Men vad vill du med den här karaktären då, Diskonan? Diskonan, det är kul att du säger att det är en karaktär. För det är ju ganska mycket en karaktär egentligen. Just nu är jag ju mycket mig själv. Men när vi gör själva konceptet så är det ju mer en karaktär. Och jag har sagt faktiskt i en intervju med Tony Irving för ett par veckor sedan. När han frågade just, varför gör du så mycket karaktär? Varför kan du inte leva utan karaktär? Jag vet inte. Mm. Det är väl någon slags rastlöshet tror jag i mig. Någon grej att jag inte är riktigt nöjd kanske med det jag gör just nu. Jag vill alltid vidare till någonting annat, prova nya saker. Så från dansbandet Diamond Dogs med Z till Diskonan då, som är en helt annan sak egentligen. Mm. Det är lika visuellt har jag hört, men en helt annan kategori av musik. Det här är ju ren disco dansmusik istället för dansmusik. Mm. Vem har du arbetat med för att producera den här låten då? Mm. Jag tog kontakt med, när jag blev sugen på just disco så kontaktade jag Paul Rain som är en gammal räv inom, en gammal artist från 80-talet. Var väl lite av min idol på den tiden. Sa jag till honom efter ett glas vin för några veckor sedan, blev han jättegenerad. Varför har du inte sagt det förut? Jag har inte vågat. Ja, som det kan vara ibland. Men han har ju i alla fall, den här låten har han producerat och i princip samskrivit med mig kan man säga. Mm. Blev det annorlunda än vad du trodde från början? Låten? Ja. Ja, den lät inte alls så här från början. Det brukar ju vara så när man producerar musik att man börjar någonstans och sen färdas det åt ett annat håll. Många gånger beroende på olika faktorer. Från början så var det mer en ren, en modernare typ av disco tror jag. Och sen blev jag så himla attraherad av när vi började lyssna på gammal disco från 70-talet och i början på 80-talet. De här ui, sådana grejer och de här speciella ljudeffekterna, lite rymdraketer och sånt där som går i bakgrunden. Mm. Det är väldigt speciellt. Så då la vi faktiskt om kurs och så att den här låten och så de låtar som kommer nu efteråt kommer att vara åt det hållet. Mm. Traditionell gammal diskodans. Känner du mer hemma där kanske, eller? Ja, i och med att jag själv var ju väldigt ung när den där musiken kom. Så den finns ju med mig på något vis i grunden hela tiden. Det är den som har skapat mig kan man säga. Min musiksmak och tror jag har skapat väldigt mycket av mig överhuvudtaget. Den attityden som var väl kläderna och skivomslagen och musikvideos gjorde man redan på den tiden. Det är en väldigt speciell, specifik era i musikhistorien. Mm. Och det är jätteintressant för mig. Sen ska man inte glömma att punken kom ungefär samtidigt som diskon kom. Vilket är jättekonstigt. Mm. Och där var jag också väldigt intresserad. Liksom. Inte av musiken direkt. Jag lyssnade på disco men såg ut som en punkare. Ja, det är en bra kombination. Ja, det är det fortfarande tycker jag. Det är de bästa artisterna nästan. Absolut. Mm. Men om vi då tar oss vidare mot lite grann i framtiden. Vad kommer vi få höra utav Diskonan nu då här framöver? Och vad är din vision utav framtiden för dig själv? Mm. Diskonan kommer att släppa en singel nummer 2 kommer efter Mello. Under Mello är ingen större del släppa någonting för någon annan som inte är engagerad i Mello för att det tar så himla plats i media och sådär. Så efter Mello kommer det en som man säger, en sommardiskodanslåt. Lite åt ett annat håll kanske än vad Disco Balls är, men i alla fall inom samma område. Mm. Och sen kommer en EP också på precis innan sommaren. Och samtidigt med det så kommer också Diamond Dogs att ha en stor show i Stockholm som en 15-årsjubileumsshow. Och sen kommer vi åka på turné runt landet. Så det kommer att bli Diskonan och Diamond Dogs som kommer att vara mycket i mitt liv under resten av det året. Mm. Plus kläder såklart. Som är så kul. Ja, ja för du är en av dem som gör kläderna till Diamond Dogs. Ja, exakt. Det har varit jag de senaste i alla fall 8 åren kan man säga. Mm.
ungefär. Har du något projekt till de som ska vara med i Melodifestivalen nu då, i år? Mm, gör, Sara Varg är ju med om några veckor. Hennes klänning ska jag göra faktiskt. Det ska bli jättekul. Ja, du kan inte avslöja någonting? Det är så hemligt. Ja. Ja, då får man stryk. Jag misstänkte det nästan. Mm, ja. Du har inte funderat själv på det. Jag vet ju att Christer Lindar har ju varit med ett antal gånger. Mm. Vill inte du vara med i Melodifestivalen? Jo, absolut. Vi har skickat in några låtar under åren. Men det handlar ju också om, handlar om timing. Då har du till exempel, eftersom After Dark Christer Lindar varit med några gånger, så har de på något sätt kanske fyllt den kvoten av den typen av karaktärer som vi också är, så att säga. Och då kanske det inte är intressant för Melodifestivalen. Det där är ju, det är en hel vetenskap för sig själv. Hur de tänker, jag har ingen aning. Liksom. Det är klart vi har skickat in. Mm. Sen Discolon-projektet nu då. Jag vet inte riktigt om det. Men det är klart det skulle vara kul att vara med även med det här. Men det är inte fokus för mig. Fokus för mig är att vi har fått lite trådar utomlands till exempel. Mm. Lite antydningar sådär. Och det är allt jättespännande att följa upp. Det vill man. Hemma har man ju alltid på något sätt. Ja, ja, du är säkrad här i Sverige i alla fall. Så är det ju aldrig med musik alltså. Herregud, om det var så enkelt. Ja. Men hemma är ju hemma. Och här vet jag lite hur jag ska göra och hur jag ska bete mig och sådär. Mm. Utomlands är spännande. Det är återigen den här rastlösheten i mig som gör att jag, om någon viftar med någonting utomlands ifrån, då springer jag direkt. För då, det är någonting nytt, någonting spännande att mm. utveckla. Är det här i Europa eller är det ännu längre bort? Det är, jag ska inte säga att det är mycket, men jag har fått några förfrågningar från USA. Det är ett jätteland, liksom, verkligen. Så att, det var någon som sa också häromdagen att varje stad i USA är som ett eget land egentligen. Mm. Du måste erövra alla de här små länderna, vart och ett. Så att det är en marknad som man förmodligen inte skulle kunna ta sig in på som en svensk artist utan, vi har ju ingen uppbackning av skivbolag eller management, utan jag kör ju det här själv mm. som jag alltid gör med allting. Det brukar funka ändå på något sätt liksom. Det tar mycket tid och mycket jobb och så, men det är jättekul. Sen Asien har det kommit också en liten trevare från, och så även England faktiskt. Mm. Det är jättekul. Ja. Ja, jag skulle nästan ha inte blivit förvånad ifall du hade fått ifrån Östeuropa och sånt där och i Tyskland. Ja, och, men, inget än faktiskt. Nej. Men det skulle också vara jättekul. För det är också en musikgenre som funkar bra i de länderna. Exakt. Enkel dansmusik. Ja. Hur skulle du vilja beskriva själva låten Discolan och vad innehåller den? Vad innehåller Disco Balls? Nej, förlåt. Det förvirrade mig där. Precis, Disco Balls. Disco Balls, vad innehåller du? Du menar rent komponentmässigt musikaliskt eller menar du? Ja, och finns det något budskap i den eller vad är tanken med själva låten? Faktum att jag har skrivit mycket texter tidigare. Jag har bland annat skrivit till Shirley Clamp några gånger. Då är det ju ganska introverta, djupa, vad ska jag säga, vackra texter på svenska liksom. Som ska kännas i hjärtat. Det här projektet har jag känt är mera en, som man skriver många gånger, dansmusik. Det behöver inte vara så himla mycket budskap egentligen. Det enda budskapet, det är det sammanlagda budskapet av musiken och av orden och hur de ligger i refränger och verser och sådär. För folk ska tycka att det är kul att sjunga med. Det är så många andra grejer som ska in i en sån här låt, man ska röra sig till den. Så att jag tror att texten är mer baserad på kanske rytmik på något sätt. Fast det handlar om, motsägelsefullt nog, att inte tycka om disco. Mm. Texten går ut på att jag skulle hellre köra min bil rakt in i en bergvägg istället för att ställa mig på ett dansgolv. Ungefär den kontentan. Så det är en ganska kul text, måste jag säga. Mm. Ja, jag har ju kollat på videon också. Den ja, är ju väldigt showig och ja, den drar med en på ja, något sätt. Skönt att höra. Jätteroligt. Ja. Är det några fler videos som kommer med de nästa låtarna också? Ja, vi kommer göra en video till varje låt. För mig hör det till på något sätt. Jag har väldigt svårt att tänka mig att släppa en låt utan att göra en video. Och även om musikvideos idag har inte samma genomslagskraft och samma egentliga publika värde som det hade för kanske 15-20 år sedan. Men det är någon slags dokumentation som jag inte kan vara utan. Jag gillar att dokumentera vad jag gör. Jag gillar att kunna titta tillbaka och sådär. Mm. Det är jag glad för nu, 15 år efter jag började. För det finns väldigt mycket på YouTube med Diamond Dog som med mig. Mycket skit kan jag tillägga. Men det är alltid lika roligt att titta ändå. Ja.
Men är det lite grann av den här känslan av att dra sig tillbaka i årtiondena lite grann? Jag har pratat med andra artister som säger att nej, men vi vill gå tillbaka till rötterna och det här. Att du då med diskon går tillbaka och fortfarande då gör de här musikvideorna för att det var så man gjorde på 80-talet. Mm. Det har nog mycket med det att göra, tror jag. Jag tror att om man jobbar med musik så tror jag att man behöver ett helhetspaket på något sätt för att känna att man gör det på riktigt, om man säger så. Och där ingår musikvideon för de flesta i alla fall, tror jag. Åtminstone de flesta artister som jobbar med visuella medel som kläder eller med image och så vidare. Mm. Rockbanden kanske inte lika intresserade som har svart på sig. Men de gör ju också rockvideos för kanske mera live-betonade grejer, kan jag tänka mig. Du jobbar ju också med andra artister som du säger, Shirley Clamp och ja, Måns Zelmerlöw och diverse andra. Mm. Är det någon som du inte har jobbat med än som du skulle vilja? Som jag skulle vilja? En svensk? Ja, du får önska fritt. Oj, en svensk. Det finns ju olika sätt att tänka då. Det finns ju någon som jag tycker behöver hjälp. Krisartad hjälp. Sen är det ju andra som har så fascinerande personligheter att man vill jobba med dem av den anledningen. Men om man tar från de två ytterligheterna då? Mm. De som behöver hjälp och de som du verkligen blir så inspirerad av. Ja, någon som verkligen har en cool stil, det är Robin. Mm. Det är ju en klassiker. Fantastisk stil. Så hon behöver ju ingen hjälp egentligen. Men det skulle vara otroligt kul och spännande att göra ett samarbete. Och sen är det ju taskigt att hänga ut någon som behöver hjälp. Alltså. Det måste jag säga. Jag själv behöver hjälp. Det är ingen som vill hjälpa mig. Ja, kanske. Mm. Ja. Fast du får nog sluta styla dina egna kläder. Ja, jag har ju lite kontrollbehov. Så jag har svårt att hålla tassarna borta från både mig själv och andra. Jag kan märka det ibland med ett sällskap med folk att jag går och sneglar lite på. Vissa känner sig utsatta. Vad tittar du på? Mm. Nej, jag tittar på din kavaj där. Jag har en jättesnygg i mitt förråd, brukar jag säga då, som jag tycker du ska prova. Ja, det är underbart. Mm. Det är så du skaffar kontakterna i... Ja, ibland så blir det ju så, automatiskt. Ja. Samtidigt ska man inte skrämma människor, för många blir förelämpade. Och då tycker jag fula kläder. Eller? Det handlar inte om det, det handlar ju faktiskt om att bara förändra eller bara få idéer. Att ha någon form av konstnärlig fantasi liksom, som bara drar igång när man ser någon. Mm. Jag stylar dig nästa gång. Absolut, ja. Helt klart. Till Spring Pride om vi ses då. Då. Ja då, jag är på. Det var det, hör av sig. Ja, det är underbart. Mm. Du har ju ditt egna produktionsbolag också, PEP. Mm. Eller PIP. Eller? PIP brukar vi säga. Ja. Ja. Vi är så internationella. Ja, det är en förkortning, P-E-E-P. Ja, och varför startade du det? Jag kände till slut, vi startade det var något år sedan, det är ganska ungt. Men jag kände liksom att jag också behövde ha ordning på vad jag gör. För att jag har ju lätt att hoppa på nya saker. Ibland så blir det stora saker, ibland så är det små saker. Men ändå kände jag att för att det ska vara mer lättbegripligt för andra människor att förstå vad jag håller på med, så är det bra att ha helt enkelt en hemsida där man beskriver vad man gör. Plus att det är skönt för mig också att enkelt, såna här riktigt brusiga dagar när skallen ramlar av halsen, så kan man sätta sig och titta på den här hemsidan och så kan man bara sortera någonstans i huvudet. Det här håller jag på med nu. Det där kan jag lägga åt sidan nu. Det här gör jag nu. Det här vill jag göra nu. Och så kan man göra prioriteringslistor. Mm. Så att det är en praktisk ordningsfråga, kan man säga. Att ha ett produktionsbolag. Även om man är själv. Vi är ju själv, så att säga, som i princip sköter alla de här sakerna. I mån av tid. Mm. Så det är kanske en sån här mognadsgrej kanske också, att man får lite struktur. Jag tror det. Strukturen tror jag är viktig överhuvudtaget för alla som jobbar kreativt. Därför att utan strukturer så då tror jag att man flaxar iväg någonstans och så blir det ingenting av någonting alls. Mm. Så är det att vara kreativ. Absolut. Ja. Håller helt med. Mm. Men apropå flaxar då, vi får väl dansa iväg här. Nu. Ja. Jag får tacka så jättemycket för att du kom hit. Ja, tack själv. Och så får vi lyssna och njuta av din låtdisco på oss. Och dansa. Absolut. Ja. Helt klart. Jättebra. Tack, Peter. Tack. I don't lie. Disco balls. Disco.